Ja, vi konstaterar att vi behövde en balans mellan det här att digitalisera när vi genomför undervisning mot ett objekt, mot barn. Alltså vi är väldigt upptagna av hur vi ska förvalta systemet. Och vi behöver få en balans då i perspektivet att tänka på den jordmån som det här växandet och det här lärandet kan gå pågå i, så att säga. Så sammanhanget där barnen och vuxna lär tillsammans behöver vi omsorgsfullt titta på utifrån digitaliseringen. Fortsätt då. Mer lärande kan hända än bara det som sker mellan lärare och elever, helt enkelt. Därför att mycket av lösningarna, när man börjar dialogen här borta, då handlar det ju om att det är svårt med tekniksystemen, nu kommer det en grej till som jag ska klara av i min lärarroll, i mitt klassrum, och det tar tid, det servar inte, så är det ju för varenda sak som kommer in i skolan. Så det är ju ett tecken på att man är inne i en gammal struktur som inte sammanför eller samverkar för lärande liksom. Sen behöver man ju göra det också, för den strukturen försvinner ju inte imorgon. Det är klart att vi kan lära mycket av den. Och den kan, tjäna det gemensamma. Sen kan man ju vara frustrerade över att, liksom att det inte funkar. Och det är så. Men blickar vi tillbaka 6, 7, 8 år, vad var vi då? Och vad har hänt? Vad gör vi idag? Mm. Alltså den delen är också nyttig att göra, för att vi har lyckats ändå. Och vi kan lyckas igen. Ja, och sen, det har vi inte sagt än, men där finns det, tycker jag, en vision med det digitala och nätet. Det är att det traditionella klassrummet kan ju expandera in i en gränslös värld. Ja. Om man får liksom bjuda in det, om det får inkluderas och serva det andra liksom. Men det samtidigt var en jättebra fråga om man behöver göra det på fritid för att kunna göra det i jobb faktiskt. Och hur kan man lära sig att använda alla under jobbtiden? Mm. Och just nu pågår det massor med olika saker på massor med olika sätt som egentligen inte koordineras och inte på ett effektivt sätt får dra nytta av varann. Mer än om de hittar varann själva. Och mer sån koordinering skulle kunna hjälpas åt. Jag är väldigt tveksam till de här stordrifts. Nej, jag ser inte stordrift. Det landar i att SKL ska liksom ta fram. Nej, det är inte alls det jag säger. Utan det jag menar är att de ska föra folk samman. De ska föra folk samman så folk kan göra tillsammans istället för att göra själva. Jag reflekterade över det här med problemen man har haft genom åren för att hitta forskning om skolan. Och liksom att man fick gå på varje enskild högskola och universitet då för att hitta de olika sakerna. Om samordningen där för att hitta den relevanta forskningen, då skulle man kunna hitta andra innovativa digitaliserings... Vi har ju expertrådet föreslagit förut som en... Så sen känner jag liksom att det är väl en sån stor som skulle kunna funka bra. Mm. Ska vi säga något sista summerande innan vi stänger av filmen? Ja, vi har varit inne på den här lappen, tycker jag, som Brandon kom med. Alltså det här med hur kan man skapa en miljö där forskningen liksom kopplat till både metoder i det och pragmatisk egen praktik där man får utforska lärare, elever, skolpersonal tillsammans med samhället, tillsammans med forskningen. En helt annan typ av modern lärmiljö som jag tycker att det digitala skulle kunna inspirera till om man tittar på tekniken och låter sig inspireras. Liksom. Men det behöver vara och som andra branscher har fångat upp. Ja. Så det är inte så att det är någon science fiction, utan det pågår ju runt om överallt. Ja. Ja.